Så en fråga som diskuteras en del just med AI och robotar, till exempel självkörande bilar, är ansvarsfrågan. Vem har ansvar? Och där, här finns det flera parter. Det finns ju dels den som äger en självkörande bil. Det finns passagerare eller personer som i trafiken. Så finns det tillverkarna. Och jag tror att den här AI-robotmetaforen kan få oss att liksom tänka att oj, det här är en helt ny fråga, det här är jättesvåra grejer, vi har ingen aning. Och jag tror att det kan liksom dölja det faktum att ja, men många aspekter som är relevanta för autonoma system har vi redan lagstiftning kring, till exempel icke-mänskliga djur som är ju autonoma system i ett avseende och som finns i vår vardag och också på våra arbetsplatser. Och där har vi till exempel lagar om vilka djur man får avla och hur man får träna djur. Till exempel att varghundar man får inte avla fram varghundar för de anses vara farliga. Men vi har också lagar kring när en ägare kan anses vara straffskyldig eller ansvarig för sitt djurs beteende. Men också när en individ själv får ta ansvaret för sitt beteende om den skulle bli skadad av ett djur. Till exempel om jag skulle bryta in mig på ett område som vaktas av vakthundar. Då får jag liksom skylla mig själv därför att jag behövde inte bryta mig in där. Så att den typen av resonemang finns, och även om de förstås inte helt går att överföra, så tror jag att mycket av det kan man ta från arbetslagstiftning kring djur eller andra sådana typer av lagstiftning.